Hej och hjärtligt välkomna på er! I den här lilla modulen ska vi ta och kika på hur vi går tillväga för att göra en inloggning. Och på det här så vill vi ha en inloggning mot en databas så användarna som vi har i vårt system de ska autentiseras via en databas. Dessutom ska vi använda oss av cookies för att hantera det här så om man har loggat in på en sida så ska vi spara undan en cookie-variabel så att man kan komma tillbaka till sidan utan att behöva skriva in sin inloggning igen. Ungefär som det fungerar på Facebook exempelvis att man har loggat in en gång och sen så förblir man inloggad på Facebook under tiden som besöket håller på och även dagen efter så att säga. Det tänkte vi skulle ta och fixa till och det ska vi göra i POP naturligtvis. Jag har förberett en liten bild här på hur jag tänker mig att det hela ska fungera. Vi ska ha en indexpop fil Den här index filen innehåller formuläret som man använder sig av för att logga in. Och i den här index .p -p som definitivt blir den stora filen, där ska vi ha allt vad inloggningslogiken heter. För att kunna logga in sig på den här så ska vi dessutom ha användarna sparade i en databas. Så indexphp filen behöver kunna prata med en databas och göra en, en förfrågan emot databasen. Väl inloggad och man lyckas att skriva in rätt användare och lösenord skall vi hoppa vidare till filen adminpop. Jag tänker mig som så att den här admin.php är en fil där vi kan göra alla administrativa saker som vi, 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 vi vill kunna göra på vår webbsida. Till exempel så ska vi kunna lägga till användare eller lägga till events eller ta bort event eller på något sätt göra administrativa saker. När man har tröttnat på att vara administrativ ska man när man än önskar kunna logga ut också. Och vi kommer att märka att logga ut är inte mycket värre än att vi helt enkelt sonika tar bort den här cookin. Så! Vi kan tänka oss att IndexPOP ska hantera inloggningslogiken och om man lyckas att logga in så ska vi skapa oss en cookie. Den här cookien den kan vi se som biljetten som vi kan använda oss av för att komma åt delar av vår, vår webbsajt som är skyddade helt enkelt. Så med hjälp av den här cookien så eh, kollar jag helt enkelt om personen är inloggad eller inte. Det vi använder Koken till. Vi kan, vi kan nästan se Koken som vår biljett. Att kunna promenera runt på sajten helt enkelt och göra saker som man behöver göra på sajten. Så det är väl ingen större tid att förlora så vi tar väl och sätter igång med det här. Jag har en webbsida. Jag har gjort en liten grund. Webbsidan ser ut så här ungefär än så länge. Vi ska kunna skriva in username och password och trycka på logga in knappen. Och om vi trycker på logga in knappen nu så händer ingenting överhuvudtaget faktiskt. Så det är det vi ska göra. För att göra det här för att få den här inloggningen att fungera så låter det ju som en bra idé att börja med själva databasbiten. Så vi behöver skapa oss en databas och i den här databasen ska vi ha en tabell och i tabellen ska vi ha användare lagrade. Och Det vi vill lagra är ju användarnamn och lösenord. Så vi tar väl och sätter igång med det där. Jag går till P &P med admin och och loggar in på POPMI Admin. Inne på POPMI Admin så ser jag att jag har en databas som heter Krille. och i den här databasen vill jag nu skapa mig en ny kolumn och i den här kolumnen vill jag ha mina användare. Jag gör mig kolumnen som jag kallar för Users. Jag tänker mig att jag vill ha inloggningsnamnet, lösenordet och ett id-nummer. Det är alltid bra att ha. Så tre stycken kolumner vill jag skapa mig. Trycker på körknappen och jag har fått mig en tabell som heter just users. Jag vill ha id. Jag vill ha dbusername. Vi stavar det till username också. Det är inte så lätt som det låter. Och jag vill ha ett fält som heter dbpassword. Nu är det som så att usernamet vill jag ha av typen text så varkar blir bra. Längden på den här texten, låt oss säga att vi vill använda oss av 30 tecken maximalt på användarnamnet. Nu kommer en viktig grej. Längden på lösenordet. Jag tänker mig att man ska kunna spara lösenorden hashade som SHA256 sa 256 den klarar sig inte om vi bara skapar en Varkar på 30 så kommer det här inte att gå. Då kommer vi att få halva lösenordet lagrat. Vi slår på ordentligt och slår till med 100 tecken. Något sånt där ungefär är standard. ID-fältet ska vara en så kallad auto increment. Så jag klickar i bocken AI och kör den som en primär nyckel också. Så där. Nu har vi det mesta på plats men för att kunna lagra svenska bokstäver på ett bra sätt i den här tabellen så under kollationering så tar jag och eh, väljer teckentabell i den här till eh, UTF-8 Swedish CI. UTF-8 är en teckentabell som innehåller stöd för att jag ska kunna heta Åke och Örjan och ärling och så vidare. Sådär, nu är jag nog klar med den här så jag trycker på spara för att mata in de här. Så jag har nu ett id-fält, ett username och ett password-fält. Om vi skulle ta och lägga till en användare i databasen till att börja med. Username. Låt oss säga att jag vill använda usernamet Krille och nu ska vi ha ett eh, lösenord. Jag vill använda mig av ett lösenord som heter hemligt. Men i databasen ska vi ju lagra lösenord kodade i form av SHA256. Därför tar vi och öppnar en webbläsare och googlar på SHA256. Online exempelvis. Jag kommer fram till en generator. Det jag vill göra är att på ett smidigt sätt skapa mig en hash. Och jag skriver in hemligt som ska vara mitt lösenord och klickar på Calculate SOA HASH. Och Den kommer upp här. Det där blir jättebra. Det här är alltså ordet hemligt. hashat som SOA 256. Det där tar vi och kopierar. Hoppar tillbaka in i vår databas. Och klistrar in det här fältet. Och här ser jag att jag har fått hela lösenordet med mig. För att vara säker på att jag verkligen har fått med mig hela. Om vi hoppar tillbaka till webbsidan så ser vi att mitt hashade lösenord börjar på 03 och slutar på B8. Så kan vi hoppa tillbaka till webbservern och kolla. men det börjar på 03 och slutar på B8. Vi kör på den där. Jag har nu matat in i den här och jag ser att hela lösenordshaschen som vi har där har vi fått med oss. Nu är allting vad det gäller databasen färdigt och fint så nu skulle vi kunna stänga ner den där online-generatorn. Jag behöver bara en person i den här. Och vi hoppar tillbaka till webbsidan. Nu är databasen uppe och snurrar så jag tycker att vi borde fortsätta med att skapa själva inloggningslogiken som vi har här.